för det har gått 3 veckor sedan chocken slog till i Farsta centrum i södra Stockholm. 2 personer sköts ihjäl när 21 skott avlossades i folkmyllret vid tunnelbanan. 2 som hade direkta kopplingar till det som hände var Svenska kyrkans diakon Lena Ljungström och klubbchefen Anna Fernström. Trots att de båda hade sin egen sorg att bära tröstade de direkt olika delar av ett chockat samhälle. Varmt välkommen hit. Fint att ni båda är här med oss. Tack. Först, hur är stämningen i Farsta nu? Det har gått 3 veckor som sagt. Jag skulle säga att det fortfarande är sorg och ledsamt och lite oroligt. Fortfarande många som är rädda. Mm. Delar du den bilden? Ja, men också finns det ju en lugn, men också att man vill kämpa. Jag tycker jag möter människor som säger, nu får det bli ett slut. Nu måste vi göra något tillsammans. Det finns en enad kraft att man vill framåt och en förändrad bild. Ja, det tycker jag också. Det finns naturligtvis allt, men det finns det också. Och det ska vi hänga kvar i lite senare, men jag vill ändå backa till det som hände. För Lena, du stod på tunnelbaneperrongen när du hörde skotten som avlossades. När förstod du vad det var som hände? Det tog ganska lång tid, eller det är svårt att veta med tiden när man är med om något sånt här. Men jag hade precis åkt upp för rulltrappan upp på perrongen när jag hörde skottlossningen. Mm. Som jag då trodde var att rulltrappan rasade bakom mig, för det lät ju väldigt det blev någon slags eko också. Sen dröjde det länge. Det var några barn som upptäckte det före mig att det hade hänt något allvarligt. De blev väldigt upprörda och jag försökte hjälpa dem. Och de ville springa ner igen. Jag sa nej, gå inte ner tills vi vet. Sen kom det upp en person från rulltrappan som sa att det var skottlossning. Vad tänkte du när du hörde det? Det blev inte så många tankar faktiskt. Mer än att jag skulle ta hand om de här 2 flickorna. Så att de fick kontakt med sina föräldrar. Och Anna, ni hade ju många ungdomar som var på plats. Som fick ta skydd från kulorna. Hur kände du när du fick reda på vad det var som hade hänt hos er? Ja, men först så kändes det bara jätteförfärligt och chockartat. Men sen blev det ju ganska snabbt att vi i vår förening kände att vi visste att vi hade har ungdomar som aktiva i föreningen som var på plats i anslutning. Vi hade ledare, tränare som också har sprungit och tagit skydd. Så det var ju ganska snabbt att vi kände att vi behöver samla oss och göra något. Mm. Och sen visade det sig också att många kände den här 15-åringen som dog eftersom han också var aktiv i er förening. Ja. Så vad gjorde ni? Vi började egentligen med att vi redan på söndagskvällen hade en samling i samband med att vårt damlag hade hemmamatch. Så bjöd vi in alla som ville komma till läktaren vid grilla korv. Och bara egentligen tröstade, kramades, pratade. Och sen så redan på måndagen, för då började ungdomarna höra av sig och fråga, finns ni där? Är ni där? Alltså är ni på idrottsplatsen? Så då började vi ju liksom vara på Farsta IP och sen var det ett privat initiativ, en insamling som drog in 300 000 på bara 2-3 dagar. Som gjorde att vi kunde ha bemanning och köra våran drop-in spontan fotboll varje vardagskväll efter att det hänt fram till nu. Mm. Istället för, ni skulle ha spontan fotbollen men inte alls lika ofta? Ja, vi skulle ha börjat nu på vardagskvällarna i juli. Mm. Men vad fint att ni kunde möta deras fråga om ni kommer vara där. Men ja, vi finns här för er när det här har hänt. Ja, det var väldigt starkt och fint. Lena, direkt efter att det hände, då kände du också att vi måste göra någonting nu. Absolut. Nu rycker samhället in. Vad kunde du göra? Jag är ju representant i Farsta stadsdels POSUM i vanliga fall. Vad är det? POSUM, det är psykiskt omhändertagande vid kriser. Mm. Och där sitter polis och stadsdel och skola och så. Och sitter också säkerhetssamordnare för staden där. Så jag ringde faktiskt från perrongen och sa att nu händer det något. Och jag berättade också, när något sånt händer, jag har varit med flera gånger, så brukar stadsdelen bestämma att vi öppnar en trygghetspunkt. Dit krissamordnare och krisarbetare kan komma. Så jag ringde och sa att jag står här på perrongen. Jag förstår att något allvarligt har hänt. Jag vet inte riktigt vad.
Om ni vill så kan vi ringa till Ekumeniakyrkan som ligger precis vid torget så att ni kan öppna det som trygghetspunkt. Men gör det ni måste och hör av er till mig. Mm. Så då gick det inte många minuter så ringde de och sa ja, vi har pratat med polisen, vi vill att ni öppnar och att våra krisarbetare kan komma dit. Så då tog jag mig hem, jag bor i Farsta också, och gick tillbaka och öppnade upp kyrkan ihop med pastorn från den kyrkan, från Ekumeniakyrkan, och hela människan som också är en organisation som finns i den kyrkan som kom dit. Vilken betydelse har de träffarna för människorna som kommer dit som då uppenbarligen känner att de behöver stöd? Trygghetspunkterna när man öppnar, det kan ju vara, det är ju oftast i en lokal som är nära där det har hänt. Den största betydelsen är ju det, för där samlas alla som arbetar och sen går vi ut till platserna där det har hänt. Alltså det, så man går till en minnesplats eller till där skjutningen har skett. Det är inte jättemånga som kommer till trygghetsplatsen, men det är en symbolisk att den finns där. Och ofta så har man ju den också några dagar efter. Men var det inte konstigt för dig att vara med om det och ta hand om chockade och rädda människor när du själv hade varit med om det? Absolut. Därför så var det så skönt att det kom ju krisarbetare, det kom socialjouren. Jag kunde vara praktisk. Jag jobbade praktiskt. Jag satte på kaffet, såg till att det fanns filtar för de som behövde och så. Mm. Men det fanns ju också andra människor där som kunde ta samtalen. Jag gjorde inte det. Mm. Jag har också själv gått i krissamtal efteråt. Mm. Ja, vad bra att du tar hand om dig själv inte bara andra. Hjälparna behöver ju också hjälp. Ja. Men det här är en oerhörd tragedi och det är fortfarande många som mår väldigt dåligt. Men det låter på er som det också finns någon kraft för att komma framåt så att det inte bara ska vara en tragedi utan det kan kanske komma någonting gott av det ändå. Ja, men verkligen. Och jag är jätteimponerad av ungdomarna som jag möter. För nu har vi ju fått ganska många politiker och sånt som har kommit att hälsa på hos oss på Farsta IP på eftermiddagar och kvällar. Och de är ju ändå ganska skarpa i att tala om vad de behöver och vad de vill ha och vad de har saknat fram till nu. Vad är det de vill ha? De vill känna trygghet. Det är liksom nummer ett. Men de vill ha fler samlingslokaler. De vill ha öppna fritidsgårdar. De vill ha fler trygga platser än Farsta IP. De vill ha en större liksom, palett utav erbjudanden på aktiviteter. De vill ha chans att engagera sig. Mm. Vad får de för svar då? Både från riksdagspolitikerna, Magdalena Andersson har varit där, Johan Persson, men även lokalpolitikerna. Kan de lova någonting? Ja, jag tycker nog ändå att det känns som att alla inser att det behöver göra saker. Det behöver göra satsningar på ungdomarna. Så det känns ändå som att alla lyssnar intresserat. Och jag är helt övertygad om att framförallt också med bakgrund av att hela civilsamhället i Farsta nu enar sig för att hjälpa ungdomarna att sätta kraft. Så jag tror att det kommer hända mycket i Farsta efter sommaren. Mm. Vad tror du om det, Lena? Hur viktigt är civilsamhället just nu? Otroligt viktigt, tänker jag. Och framförallt tänker jag att det är viktigt att vuxna visar sig också ute. Att det finns att vi måste uppgradera vår vuxenhet. Att vi måste ta vårt ansvar som vuxna och synas också. Mm. Hur gör man det rent praktiskt, tycker ja, du? Ja, det är en jättebra fråga. Men, ja, du ut och gå. Min kollega Geir säger alltid till alla som nu frågar, vad ska vi göra? Ut och gå. Ut och gå med hunden. Ut och promenera. Precis. Säg hej. Vi pratar om att vi ska ha en hej-reform i Farsta. Alla ska bara hälsa på varandra. Ja. Unga som gamla för att verkligen öka tryggheten. Ja. Det räcker med så lite. Ja, egentligen är det ju så. Det är så lite som behövs. Jag tänker, innan det här hände så hade jag varit nere på Farsta IP en gång och grillat. Och vi som kyrka hade sagt att vi kan komma och sponsra grillning en gång i månaden. Det var ju väldigt lite och nu, ja. Alltså det behövs så lite. Ja. Och nattvandra också. Mm. Nattvandringsföreningen behöver ju. Ja. Men hej, reformen tar vi verkligen fasta på. Jag har försökt med den länge. Jag är glad att vi är fler nu som kör på det. Mm. Tack så mycket för att ni båda kom hit den här morgonen.